år och fyra artister knep ju de sista platserna till finalen i Globen. Det var spännande igår, Maria. Berätta, vad tar du med dig främst från gårdagskvällen? God morgon igen. Ja, det var verkligen spännande. Ja, men det här är ju en tävling där verkligen allt kan hända. Och då tänker jag såklart framförallt på duellen mellan Anton Hagman och Loreen. Det var debutanten mot Eurovision-vinnaren. Det var nog inte många som på förhand trodde att Anton skulle gå segande ur den striden. Men det gjorde han ju. Och i och med att det blev en Lorexit som folk kallar det så är... Vilka andra tre artister var det som tog sig vidare då, Maria? Ja men precis, det var ju inte bara Anton som gick vidare. Det var Fono, Lisa Ajax och Boris René. Och nu igen, nu kanske du är sugen på att se hur det såg ut när de här glada vinnarna kom till efterfesten. Svaret kommer här. Jag har inte landat än, jag är fortfarande här uppe känns det som. Du såg väldigt chockad ut när ditt namn ropades upp. Jag blev chockad, alltså verkligen helt sinnessjukt. Varför var det en chock för dig? Jag var så säker på att jag inte skulle gå vidare. Jag sa till mig själv innan, va? Nu är det slut. Jag sa till Loreen innan, du kommer gå vidare nu. Jag var så säker på det. Va? Sen så bara, Anton Hagman, va? What the fuck? Ja, Anton Hagman stod för den stora skrällen här i Linköping. När han vann över 2012 års Eurovision-vinnare. Och en stund efter att det stod klart att det blev en så kallad Lorexit träffade jag Loreen i Saab Arena. Jag hade känt mig som en förlorare om jag hade gått och kört något som jag inte stod för. Liksom. Jag tror att saker till sker av en anledning. Jag tror att det här är grymt bra för Anton också. Jag tror att han behöver det här mer än vad jag behöver det. Då ska han ha det. Liksom. Och en lampa! Nu börjar man knappt vara nervös längre. Liksom. Man är där. Det här är som jävla vinna eller förlora. Vi är alltså hemma nu. Alltså shit! Så jävla sjukt. Det är svårt att se greatness i så här. Det är lättare att se det hos andra tycker jag. Men ja, tydligen var jag bra också. Jag tror att det kan vara att melodin är så jävla catchy. Den är verkligen den fastnar på huvudet. Och det är en jävligt bra låt. Alltså det är så sjuk känsla och sån sjuk konstig... Vad ska man säga, men en så sjuk konstig grej att liksom, men det vinna eller försvinna, det är liksom inte riktigt mänskligt att man ska göra det. Uppenbarligen så gillade Sverige Lisas nummer och låt bättre än... Gör din morgonstund till en ny kaffeupplevelse med en Vivo Lungo från Nespresso. En kraftfull lungo med lång eftersmak. Den passar utmärkt tillsammans med mjölk. En Vivo Lungo. Nespresso. What else?